vet att Thomas tid på andra åket var 3.02,0. Och Lången satsar, jobbar ordentligt där borta in mot BDX-svängen och kommer ut. Då ska vi se på hans utgång där borta. Inga som helst bekymmer utan driver ut lite grann, men det är ofrånkomligt naturligtvis. Men bakhjulsdriven får det skort. Och in i hårnålen, snävt ingång. Ja, bra sväng utav Lången, mycket bra sväng. Och då tror jag att han kanske matchar åtminstone Thomas åktid här i andra åket. Vi ska titta på det alldeles strax, för han har inte långt kvar till mål nu. Thomas Långe Pettersson som sagt, och där har vi honom i mål. 3.03,9. 3.03,9. Och det är sämre.